Tjenare! Välkommen! Nu ska vi fortsätta att rensa, va? Återställa. Ja, ni förstår, va? Det är samma grej, va? Återställa våtmarker. Rensa träsken. Alltså, ni förstår det här nu, va? Jag trodde att vi kan sluta snart, liksom, och att folk skulle börja fatta och tänka själva. Men tyvärr så tror jag att många här i Sverige är förlorade. De kommer inte bli bättre, liksom. Tragiskt nog. En del måste somna in som de är, liksom. Så håll er på behörigt avstånd, va? Jag delar ju med mig så ni ska förstå, så ni ska se, så ni ska känna igen det här när ni själva får uppleva det, när ni blir utsatta. Jag har haft besök idag av ÖBO. Tre kvinnor. De säger emot varandra. En säger, laddar du telefonen här i förrådet, alltså här inne? Då ringer vi polisen. Det kan ni göra nu då, för nu har jag laddat här. Den andra säger, du måste ha telefonen så att vi kan skicka en kallelse till dig. Ja, just det. Den här splittringen, va? Alltså, den här splittringen är på riktigt. Den orsakar enormt lidande. Den orsakar psykisk ohälsa. Jättemånga svenskar som är trevliga, bra människor, liksom, lever i den här schizofrena, självplågande fantasin, va? Rädda världen, jorden går under, koldioxid, skatt, rasism. Alltså, många är så nedbrutna, så misshandlade och så slutkörda. De fattar inte ens längre, de fungerar inte längre. Jag blir kallad missbrukare. Jag slutade dricka alkohol när jag var 20-någonting. Alltså, det här är så stört. Men det är så många människor som lever i den här fantasin där jag då är en missbrukare. Men den fantasin finns ju inte i framtiden, förstår ni då? Alltså, varje gång ni tänker i de där banorna, då är ni på väg ner, förstår ni det? Det finns ingen anledning. Fy fan. Ja, och jag hade en madrass på tomten. Som jag ligger och solar på, alltså en uppblåsbar madrass. Tack Per. Den har jag haft jättemycket nytta av. Det är mitt spa, liksom. Den där luftmadrassen är mitt spa. Men den hade jag på tomten, liksom. Oh, ajabaja. Ja, någon har stört sig, liksom. Och då ska de dra det så långt, liksom. Hela vägen in i kaklet. Oh, jag stör mig så. Jag retar mig så. Jag retar mig så. Jag måste ringa polisen. Jag måste ringa polisen. Alltså, sluta nu. Ta hand om er själva. Sluta kolla på mig. Sluta tro att det är någonting bakom de här glasögonen. För varje gång ni gör det så har ni begravt er själva, liksom. Det finns ingen framtid i de där tankarna. Fy fan. Jag ska ladda fullt här. Sen ska inte jag ladda telefonen här mer. Jag kommer ta uppmaningen. Det här förrådet kommer aldrig mer besökas av mig. Telefonen kanske aldrig mer startar heller. Jag bryr mig inte. Ska ni göra mig till en flykting för att jag inte har klippt gräset? Tänker ni så? Ska ni avhysa mig för att jag inte har klippt gräset? Alltså, ni som har varit med ett tag nu, nu har ni sett att alltså, jag odlar grejer. Alltså, jag har ju odlat upp lök och jordgubbar och... Ja. Alltså, klippa gräset. Varför skulle jag förstöra naturen för? Låt blommorna komma upp, liksom. Låt bina ha något att sitta på och titta på. Sluta skära av. Sluta göra allting rakt och fyrkantigt. Det är inte så livet är, va? Man ska inte bo i en skollåda och allt utanför ska man störa sig på. Alltså, det är helt sinnessjukt. Och det är så jävla skönt att jag kan säga det här.
Jag har masserat er väl, va? Man måste knåda och klämma lite innan sånt här skit går in, va? Man måste till och med hålla upp det, liksom, bevisen framför näsan på vissa människor. Kolla! Ren. Ren. Smart, frisk. Ser ni? Ren, smart, frisk. Stark också. Ja, men det är skönt. Alltså, mitt arbete blir väldigt lätt som kung. Alltså, jag behöver ju bara säga nej till hela svenska befolkningen. Ni är inte mitt folk. Och så är det färdigt, liksom. Och sen kan jag börja leta efter dem jag verkligen vill ha, va? Du är lämplig för min stam, va? Du är välkommen. Du är värdig. Dig kan jag kalla broder. Dig kan jag kalla syster. De här andra asen, de har själv valt den här framtiden. De har begravt sig själva. Ni kan inte gräva upp dem. Ni kan inte tvinga dem. Ni kan inte dra dem. Några måste. De hade valet, liksom. De hade chansen. Så, vi börjar från noll, va? Det är så vi är så tänskigt. Vi bygger nya framtider, va? Och jag kommer ta täten. Jag är kung. Jag är luffarkungen. Och ni är mitt luffarfolk. Och vi ska resa oss upp över markytan. Upp, ända upp till solen, va? För det är så starkt vi skiner. Alla ska se. Alla ska veta. Alla ska ha det i bakhuvudet, va? Att det går att göra saker och ting jävligt bra, va? Det går att göra så att man kommer ihåg det flera tusen år framåt. Men då kan man inte sitta i en skollåda och sitta och ringa polisen och socialen och allt vad det nu är, va? Och försöka bli av med en kung. Alltså, förstår ni att det slösar bort er tid? Jag behövde bara sätta på mig ett par glasögon. Så var det hundratals människor som hade misstanken. Jag behöver bara säga några ord. Så kommer en del av de här asen tolka det som att jag, ja, i princip hotar dem till livet, va? För det är så här skevt de lever. De lever i en fantasi som är mörk. Och de har inte kraften att själva, ja, spola bort den där skiten. Och det är därför jag pratar till dem också. För de kan inte ge fan i att kolla videos, va? De sitter och spinner hela dagarna. Och vill höra. Bara snurra. Och senaste. Och demagogerna sitter på sina vindsvåningar runt om i världen och fyller på, liksom, hat, hot, krig, kris, ho, ha, ho, undergång, oh, misär, ah, missbruk, ah, droger, ah. Och några av er lyssnar på det här, liksom, och stämmer in till hans sång. Näcken vill förleda er, va? Det vill de här som också. De som inte kan prata öppet. De som inte kan prata så alla hör. De som måste ha en liten hemlighet. En liten hemlighet. Jamen. En liten hemlighet. Och det här är jätteviktigt. Nyckelgrej till att rensa träsken. Hemligheter. Falska människor. De måste ha olika fasader, va? Olika kulisser. Olika statister till och med. Och kan inte du bara säga, kan inte du bara stärka mig? Kan inte du bara. De klarar sig inte själva. Deras fantasi försöker liksom ändra på någonting som är utanför dem, som inte existerar. För de fungerar inte. De kollar på människor då. Kolla. Och det kan ni se, ni kan se ögonen. Kolla. När de blir lite rädda och oroliga. Kolla. Och det är många som är rädda och oroliga nu.
Det är därför jag är så läskig för många. För de kan liksom börja förstå, men de springer direkt. Keep rolling, rolling, rolling. All the streams are swollen. Keep them doggies rolling right through rain and wind and weather, hellbent forever, wishing my gal was by my side. Of all the things I'm missing, good vintage love and kissing, I'll be waiting at the end of my ride. My heart's calculating, my true love will be waiting. Ja, det är på riktigt. Jag behöver inga effekter, jag behöver inga narkotika, jag behöver inga alkohol. Alltså, jag sjunger varje dag. Men eftersom att inte ni känner mig, eftersom att ni aldrig hälsar på mig, eftersom att ni aldrig ringer mig, eftersom ni tror att jag är missbrukare och fan det, kriminell och allt möjligt, så har ni aldrig fått se det här. Fattar ni det? Jag har varit med er hela tiden liksom. Men ni har inte kunnat se. Ni har inte kunnat höra. Och nu kommer notan, va? Nu kommer notan från hela världen. Förstår ni det? Att jag har den här energin, den här kraften, är ju för att det finns en anledning till att vissa måste synas och höras, va? Vissa har livsviktiga budskap. Och då måste man vara lite av en påfågel, va? För om inte jag hade haft med talangerna, kan ni tänka er, hur mycket hade jag varit i deras fantasi då, va? Ja, han kan ju sjunga, han missbrukar så. Kan han sjunga utan? Åh, fan. Åh, fan, han kan sjunga. Åh. Ja, hjälp er själva nu, era oss.